2247 <kling> Matte 2 b m 2 vux och m2a2337. Eh, om isens tjocklek, tjocklek på en sjö är 10 cm så bär den en bil på vad blir det? L ton Där L är, den som ser 0,006 D upphöjt till 2. Det är också en andragradsekvation. Hur, hur tung bil bär när en is på 20 centimeter? Ska vi titta på det? Det är bättre att svara än att läsa faktiskt. <laughs> Okej, okay. A. Ska vi titta på det? Hur tung blir? Hur tung bil bär? och 20 centimeter, alltså d är 20. Så har vi l med 20 centimeter är 0,006 multiplicerat med 20 upphöjt till 2. Så har vi 0,006 multiplicerat med 400. Så har vi 6 gånger 400. 100 är 6 är 2400. Men vi har 3 decimaler, 2,4 ton. Alltså 2,4 ton. Det betyder att om du har en bild som är 2,4 ton så klarar du när det är 20 centimeter. Ska vi titta på B. B. Klarar en is på 60 cm en lastbil på 20 ton? Ska vi titta där. Det också. Så so, l på 60 är lika med 0,006 multiplicerat med 60 upphöjt till 2. Så so, 0,006 multiplicerat med 3600. Då har vi 6 gånger 6 och 71 gånger 3. Till 1. 6 gånger 3 är 18 plus 3. 21, 216 ton med två nollor. Men jag behöver 21,6 ton. Jo, är svaret. Det klarar det. C. Vilken tjocklek bör isen minst ha för en lastbil på 8 ton? Så 8 ton behöver vi. 0,006 multiplicerar med d upphöjt till 2. Då dividerar vi den med 0,006. 0,006 därför är det är en multiplikation. Så den här är ett nu. Där är d upphöjt till 2. Och min räknare behöver jag just nu. Uh -huh, vad händer nu? se ska bara flytta så att vi ser vad vi pratar om. Där har vi 8 dividerat med 0,006. 8 dividerat med 0,006. 133,33 Som jag sa innan så gillar jag inte med, med bråktal så vi ska, vi ska titta om vi kan hitta att D upphyt till 2. Om jag kan flytta 3 gånger där så har jag 8 00 där dividerat med 6 då. Och sen kanske jag kan förkorta den med 2. Förkort den 2 så har jag 4 tusen. 3 delar eller D uppet till 2 och då tar vi ruten ur av den. Det är lättare har ni ränare nästan alla vetenskapliga eh, Minne-räknare, eller ja, oh, vad den. Scientific calculator heter den. Klarar den här. Så har vi det där. Ska vi titta. Jag ser inte min skärm. Då har vi 400. Shift. 400. Nej, äh 4000 förlåt. Dividerat med 3. Aha. Aha. Jag glömde sätta in parenteser. Ser du, 36,5 36,5 Minst är det. Men i verkligheten man måste ha... Ja, oh, centimeter är det. Jag skriver här centimeter. I verkligheten man måste ha lite marginal. Så jag I boken står det att det ska vara 40. Det är det lagom att ha 40.